Titt ut. Titt ut! Jag kan göra så här. Titt ut! Hur går det, Tor? Går det bra? Ja, gött. Gömt det lite för Charlie. Riktigt bra. Var är du, Mickis? Skräms. Va? Är det bra idag? Ja, du då? Nice. Nej, jag hade tuff natt. Somnade inte. Du hade insomnia. Ja. Och de här, vi har fortfarande 2 hundar. Dick drog en spontanare utekväll. Så att ja, vi fick sova över. Ja, Kul. så Kul kan det för vara honom. ibland. Ja. Men nu han har gjort ganska mycket saker för mig. Ja, Och nu är vi helt kvitt. nu är vi kvitt. Ja, Ja, för du har ju legat och inte kunnat andas till något. För du är allergisk mot hår. exakt. Exakt. Ja, Och ventilationen är ju inte igång än, så den drar de ju igång idag. Ja, gud vilken skillnad det kommer bli. Ja, skojar du. Både att Torpis försvinner. Ja. Även om det är jättemysigt att ha honom här. Ja, men faktiskt. Han är fan världens mysigaste Ja, hund. ja. Så jäkla enkel. Så inget klagomål, ingenting. Nej. Ja, han är härlig. Han är jättehärlig. Och väldigt, väldigt glad. Ja. Tänk att han höll på att dö för ett tag sedan. Ja, han blev ju attackerad. Undrar om man kan klippa in bilder här på hur han såg ut. Klart man kan. Ja, det kan vi göra. Så, nej det var vidrigt faktiskt. Det är sjukt att han har repat sig. Ja, det är det verkligen. För han var verkligen som, alltså helt trasig. Ja. Muskler, senor, alltså allt. Hörru, nu väntar vi in grabbarna från Dalarna. Exakt, så vi ska bara ta en promenad med de här först. Så vi känner att vi har gjort det. Kan du härma dalmål? Nej. Tjena! Hela min släkt pratar Ja, om men, dalmål. du måste ju kunna lite grann. Nej. Jag vill inte ens försöka. Jo, snälla, Nej. snälla kan vi få höra det Nej, här. jag vill inte. I don't wanna. Du kan säga jag har en hund som heter Charlie. Nej, jag kan inte. Nej, okej. Ja. Kör du då? Du säger ju bara Dalarna. Alltså det är ju så vi gör. Jag har en hund som heter Charlie! Ja, exakt. De pratar ju inte så. Jo. Det gör han. Ja, okej. Samma som att du pratar med Med vad? i. I? Nu måste vi stänga av. Ja. Nu behöver vi absolut inte skaffa en mossrivare i Nej, alla inte fall. nu när vi har Tor. Nej. Här river vi upp hela gräsmattan. Ja. Jag Så ska kan att vi börjar båda YouTubesen med en promenad här. Ja. Någon hade Men bajsat det- i hallen också. Ja. Var det du? Nej, ja, det vet du. Ja. Hörru, ska du visa din krigsskada från igår då? Ja, mina knäveck. Ja, Det var det här som drogs i mitt ben. ja, det är sjukt. Man är ganska skör Ja. om vi säger så. Alltså det gjorde knappt ont. Va? Du skrek ju som en Ja, jag stucken tänkte gris. alltså för det gjorde ju lite ont. Ja. Men det var inte så att det skulle bli sår. Nej. Men det blir det lätt. Hörru du, idag kommer de med Med lösull. trucken. Mm. Ja. Så nu har vi ställt upp bilen, väntat på dem. Jajamän. De kommer ju när som helst så vi får skynda oss med de här hundarna. Här. Ja, De vi verkar måste inte göra riktigt... Vi rycker lite i den. Ja, vi får rycka lite. Kom Charlie! Kom! Skulle du vilja testa att spruta lösullen? Nej, jag tror inte. Gjorde du? Nej, låt dem göra det. Ja, det är det jag kände. Bara låt dem bli rätt. Annars har vi lösull i hela huset. känner Ja, precis. Nu kommer de, Mickis. jag. Vilken timing. Jättetajming. God morgon, god morgon. Hur mås det idag? Ja men det är bra. Ja, ni köttade på Klassisk hårt igår. gubbrygg. Ja, det är det. Stockholmstrafiken tar koll på en. Ah, fy Men fasen. vi är taggade. Ja, Så planen är väl att vi ska köra klart nu då. ja, Lite små detaljer kvar. riktigt bra. Jajamän. Och det kommer Jeppe med lösensbilen. Ja. Är han talangfull på att köra truck också? Ja men det är han. Däremot så är det någon annan som inte är det. Om du råkade få med den där framskärmen Jaha. i videon. Ja, det hör till. Det hör Ja, till. men vi säger att det är någon annan som har gjort det bara. Det är en påkörning. Är det du eller? Nej. Nej, alltså jag ska ju inte framföra ett sånt där fordon överhuvudtaget. tror jag. Det är nog Nej. bäst. Tjena Valle! Han glömde hjälmen. Aj. Var det någon som sa till dig? Ja, jag tror det. Ja, vad bra. Ansvarstagande. Co-parenting kanske? Jajamän.
Ja, men våran plan är nog att vi kör in slangen genom fönstret idag. Så att Nice. jag tänker att du kan ju få titta när vi kör igång isoleringen igen. Ja, ja. Sen stänger vi luckan. Definitivt. Så får du välja om du vill vara uppe eller nere. Jag kanske flyger in drönaren där. Nej, det vågar jag inte. Kommer den ens in där? Ja, det gör den. Är det så? Ja. Det hade ju varit lite vackert om du kunde precision. Akta Charlie då. Det hade varit coolt. Puss Relle, ha en bra Hej då. dag. Tog du inte jackan? Nej, det är varmt. Okej, bra. Puss puss. Ja. Det gör den inte för jag tog ut den. Ja, men grymt då. Hur lång tid tar det att spruta? Oj. Men vi har ju lite grejer att förbereda innan. Ja. Vi ska sätta någon duk och lite sådär. Men jag tror att själva isoleringen kanske tar ett par timmar då. Ja. Uppskattningsvis. Och var det ni skulle lägga brandskydd på murstocken också? Ja, exakt. Ja. Vi ska sätta en stenelsmatta då. Just det. För brandskydd runt murstocken. Så där, jag brukar alltid säga att stenen är bäst när det kommer till brandskydd. Ja. Det är säkrast. Vet du vad, det brukar Mickes också säga. Ja. Ja, Klassiskt det är citat. precis det jag brukar säga. Klassiskt citat. Varje dag ungefär. Så är Jajamän. det. Nej, så planen nu då är att vi ska isolera vinden alldeles strax. Och vi kommer ju att lägga på sån här cellulosaisolering i lösull då. Ja. Så att de här kommer ju packade i 12,5 kilos balar. Sen så tar man bort plasten där givetvis. Den ska inte upp på vinden. Och sen så skickar vi ner den i den här isoleringsmaskinen då. Ja. Från Isocell. Så här i kan man säga att det är som knivar egentligen, som en sluss. Så att den maler ju ner de här balarna. Och sen så blir det väldigt luftigt och fluffigt. Så att det blir ungefär som att lägga upp ett duntäcke på vinden då. Ja, Så det precis. ska ju göra att vi håller kvar värmen inne på vintern. Och sen håller vi ute värmen på sommaren då. Så Ja. att det blir ett jämnare och behagligare inomhusklimat egentligen. Fan, det blir så jävla intressant att se, för vi har så extremt. Vi har kallt på vintern och extremt varmt på sommaren. Ja, men då ska vi göra det betydligt bättre tänker Ja. jag. Ja, hur packas det här liksom? Alltså när man sprutar ut det, packas det åt liksom? Alltså man vill ju inte ha sättningar om man kallar det för det, så att isoleringen blir förpackad. Utan när man lägger en sån här vanlig vindsisolering, så att då är rekommenderade installationsdensiteten är 28 kilo per kubik. Ja. Nu kanske inte det säger så mycket. Men vi kommer att ligga på 30 cm där uppe nu, så det betyder egentligen att varje kvadratmeter som vi isolerar, då kommer det ligga ungefär 10 kilo sån här löshusisolering då. Ja. Vi brukar utgå från att lägga ungefär 30 som man ligger på säkra sidan. Just det. Så att normalt sett om man lägger 30 nu då brukar man börja med att lägga på 33. Sen ska det ungefär sjunka dryga 10% då, så att slutresultatet ska bli 30 färdig installation då. All right. Så det är planen. Nice. Jajamän. Jag kan tänka mig att många som tittar på den här videon tänker så här, ja men vad kostar det? Ja, Och det är absolut. klart, det kostar ju en del att göra det här. Liksom. Ja, men det är det absolut. Och det är så här klassiskt svar, så här långt ett snöre. Ja. Alla hus är olika, så att vi börjar ju alltid med att titta vad förutsättningarna är och vad som är rimligt att göra. Ja. Men isolering generellt så kan man säga att återbetalningstiderna brukar vara kanske 4 till 8 år. Ja, okej. Men det som är viktigt i slutändan, det är att pratar vi helhetslösningar med ventilation och isolering och så vidare, Ja. att man ska göra det så energieffektivt som möjligt. Så att kör vi en ventilation till exempel, nu jobbar vi med en behovsstyrning, så det betyder ju att så här, men är vi inte hemma, då ska ju ventilationen sjunka till en minimal nivå för att spara energi. Ja. Så bara som ett exempel, att åker man på semester en vecka och är borta, ja men då märker ventilationen, ja men nu är luften bra. Så då sjunker den till 30% utav flödet som är inställt, så sparar vi energi. Ja. Kollar du en vanlig ventilation så är det normala att så den går på samma fart året runt, dygnet runt, oavsett vad som händer. Så att det handlar ju om att värna om den energin som vi har i huset. Ja, men precis. Och isoleringen blir duntäckande på liksom. Ja. Så att vi håller kvar kylan på sommaren och värmen på vintern. Ja. Ventilationen och det egentligen isoleringen gör också, det är ju livskvalitet för huset. Verkligen, Liksom. verkligen. Och saneringen. Liksom. Ja, men det är mer det här säkerheten att veta att vi börjar på ruta 1 och sen åtgärdar vi grundproblemet, Ja. att det kommer från första början. Det vet jag ju själv hemma när jag isolerar. Jag brukar alltid säga att det blir så himla bra. Men jag märkte liksom från en dag till en annan, så bara, oj shit, nu var det 5 grader varmare på övervåningen. Ja. Och tycker man att det är skönt, ja men då sparar man ju ingen energi, men då blir det 5 grader varmare inne liksom. Ja, visst. Eller så väljer man att vrida ner värmesystemet lite och spara pengar. Hundmamma. Ja. Oj, Charlie. Ja. Nej, alltså 2 hundar. I'm not gonna do it. Jag vet att jag kanske sa det sist, men alltså. Nu tog jag Nej. precis bort en fästing. Nej, Undrar om fästingar sätter sig, alltså den har satt också i ansiktet, vid ögat, precis som Charlie hade. Men de hittar ju ganska snabbt ett ställe som är undangömt i pälsen. De kommer med nosen. Ja. När de Ja, men exakt, det är första kontaktpunkten.
Nu är den borta, han sa inte ett ljud. Han är så tålig alltså. Så nu sitter jag och jobbar lite och de har dragit igång. Jag Jajamän. vill se när de sprutar lösullet sen. Kan du filma det kanske? Ja, varför inte? Eller du kan... Varför Nej, ska jag... filma du. Varför? Du Vad gör, ska ju, du du göra? gör ju ingenting. Sitter bara och jobbar här nu. Ursäkta att mitt jobb är via telefonen. Men det är okej, jag kan skita i det. Jag ska packa lite mer hårdrock. Ja, det ska vi göra. Ja, redo. Och, Och spruta in det. jajamän. Är det något vi behöver ta ner? Ja, vi kan ta ner de här. Ja. Det var ju vikterna till den gamla. Ja, exakt. Det känns ju väldigt skönt att alltså, vi inte har en gamla längre. Alltså det var ju där liksom som styrde luckan. Ja. Förstår du? Den ramlar ner. Ja, den är motvikt bara för att dra upp den. Ja, och det här kan vi slänga va? Varför? Ja, men det är montage Jaha. på luckan. Ja, den funkar ju. Ja. Ja. Eh, Grimmer. Ja, men gud vad spännande. Vilket jobb. Ja. Kommer de in där inne också? Ja, Lilla... han har legat där inne och jag har filmat det. Det luktar lite klor fortfarande. Jag gillar ju den här. Jag gör ju också Det det. luktar ju rent. Alltså Ja, men det är lite fräscht. så att du får känslan av pool i Spanien. Ja. Liksom. Kan vi Sen- ligga här uppe? Men sen måste jag också säga typ så här, alltså i många hus, vilket jag var så glad för här när vi flyttade in, så luktar det ju så här, alltså det kan ju lukta fukt liksom. Ja. Speciellt typ på vinden eller så. Det har det ju aldrig gjort här. Nej. Men ändå då så hade vi ju vitmögel på. Det är sjukt. Ja. Mm. Men det, vi fick ju förklarat för oss att värmen och allting, alltså det stiger ju. Och vårt hus har inte haft någon bra ventilation. Nej. Så det blir som en ballong. Mm. Ja, och det försöker ta sig ut, men det går ju inte. Nej. Nej. Ser du vad man har lärt Ja, sig på den här resan? Extremt Jag tycker det är skitkul. Ja. Ja, det är verkligen det. Med hundarna. Ja, det känns som sagt bra i magen. Det här. Ja, det känns jättebra. Och det är samma med den här isoleringen. Som vi pratade lite om tidigare då ju. Mm. Att förut kanske det var så här. Nu ska det ju vara så mycket mer högre. Ja. Och det är det vi ska göra nu liksom. Så att det blir en bra isolering här. Ja, men riktigt nice. Ja. Du får ju säga till när ni börjar Ja, men vill vara här spruta uppe in. då? eller? Jag vet inte, får man det? Ja, när de börjar. Ja. När Sen är vi börjar- nog bara i vägen så Ja. vi inte... Ja, precis. Så vi inte blir helt ramlar här. Hittar Ja. du mig bland lösullen? Vart är Micke? Ingen vet. Hon är isolerad. Ja. Perfekt. Då fryser du inte mer. Nej, gud vad skönt. Bara ligga här. Ja. Du får ta hundarna, barnen. Ja. Jag ligger och bara... Jag kan komma upp och mata dig med lite kvarg ibland. Det kan du göra. Och lite choklad skulle jag önska. Och en Ja. TV på väggen där. Perfekt. Du ser att vi har ett gammalt getingbo där. Kanske vi ska ta bort. Ja. Vi, menar jag. Du. Ja, jag förstod det, Mickes. Bra. Jag klättrar ner igen. Ja, gör det. Hej. Hej, hej. Mickes, kan du förresten ta emot de här? Ja, men tror jag orkar då? Ja. Alltså få inte den. Nej men gud, orkar jag den här? Ja, det gör det. Vad gör jag nu då? Du tar ner den. Det är ju en till. Var ska jag ställa den då? Vid dörren? Släng ut den. Så får jag ta den sen och kasta. Ja, då är vi redo att dra igång. Jag väntar på att han ska starta maskinen också. Ja, just det. Alltså, vi startar. Kör på! Dammar bra där uppe, Mickes. Ja, verkligen. Har de lösullat klart nu tror du? Ja. Bra jobbat! Ja, grillvarmt alltså. Hur många säckar blev det? Eller såna här förpackningar? Ja, vi packade 90 men det var 88. Ja, du ser bra ändå. Så vi hade Bra lite räknat. marginal. Ja. Ja, men jag tror de har lagt lite extra. Va? Ja. Ja, det får inte ta slut. Ja, Kul! ja, Grymt! lite gymmet. Grymt jobbat. Då har grabbarna kämpat på där uppe. Ja. Jag har ändå haft glassjobbet på nedre plan. Ja. Och Dicken kom på besök också. Ja. Med den här? Ja. Ska du testa den? Nej men alltså. Jo, du måste testa. Ja men den här kan ju inte hjälpa om det kraschar. Absolut inte. Nej, hur fan tänkte han Känner där? jag honom rätt så har han Och beställt den på brillorna. AliExpress eller TM. Ja, Det är kul. jag får ju hjälmmärken direkt nu. Vänta, jag måste ta topsen som jag precis gjorde. Han åker runt så här Ja. alltså. Så på dig ser det ut som en ridhjälm.
Han tänker nog att det ser ut som en cool så här, Ja. lite militärhjälm. Ska jag pröva köra den eller? Eller han har säkert nyckeln. Ja, det tror jag. Ja. Cool. Eller hur? Ändå ganska skön grej att sitta och åka runt. Ja, lite som motorcykel fast... Ja, men han kommer ju få lämna den här nu. Är det så? Ja, men det måste han ju. Ja, just det. Han ska ju hämta bilen. Ja. Ja, men då Och kör vi han den. ska ju ha med Tor hem. Liksom. Jag tror inte Tor kan sitta på den här. Jo, det kan han. Tror du? Ja. Här fram? Ja, absolut. Ja. Absolut. Ja, men det ser bra ut, Mickis. Ser bra ut. Men ska vi inte flytta ut på landet då? Nej. Hallå? Du får ingen high five på den. Det blir ingen landet. Hello? Nej. Tjenare Dicken. Hallå, hallå! Ja, hallå, hallå! Hallå! Kul att du kommer hit och hjälper till någon gång. Ja, men jag hörde att ni behöver hjälp. Det är klart man kommer. Ja, så är det. Det är riktigt bra. Och fyrhjuling. Vad har du för vax? Du, nu kör jag en powder wax från igår. Skön torr frisyr. Är du bakis idag? Nej, aldrig. Maskin. Hörru, din mamma beställde parfym. Ja, Vad håller hon på med? jag vet inte. Men nu har jag jobbat klart. Vi hörs om ett tag. Ja. Det gör vi. Vi tar hand om Tor då. Tack för ingenting. Ja, Ja. tack. Tack, Sen kommer du tillbaka och så tar du parfym till din mamma. Ja. Ja, köp då. Ja, Ja. så är det. Hej då. Mycket bilar överallt nu sen. Ja. Ja. Ja, det är ändå kul. Oj, blä! Vad var det? Vad en nyckelpiga. Den satt på. Det var Var tur. Var det en nyckelpiga? Det är tur, Mickis. Det är tur. Landet! Yes! Va? Nej. Så att nu ska du ladda ner den som ventilation-appen i telefonen. Ja. Så kommer vi koppla upp den mot aggregatet på vinden. Så då kommer ni kunna styra alla rummen i huset. Ja. Och även om ni vill ha några roliga namn på dem. Ja. Ni kommer kunna namnge alla rummen då. Okej. Så att jag tror att Jesper har satt sovrum, master bedroom, badrum och vardagsrum nu då. Men det kan Det ju låter ju bra. Jag tror att det är viktigt att jag sätter namn. Ja, du får sätta namn på Ja. det. Så att om vi kollar i appen här nu då kan vi välja till exempel här sovrum. Och då kan man ju se egentligen vad luftkvaliteten är och vad luftflödet är. Så nu står det att det är 528 ppm koldioxid, alltså miljondelar inomhus. Och utomhus är det 420, så det är väldigt bra luft då. Och luftflödet just nu är 47%, har den inställd på. Så att den har ju betydligt mer att ge. Sen har man även här uppe olika ventilationsprofiler som man kan ställa in. Så att nu sommartid till exempel, då kör jag alltid intensiv. Då vill jag att det ska ha så mycket drag som möjligt. Sen kan man ha på hälsoprofil, då pendlar den mellan 30 till 100%. Tar man den intensiva, då pendlar den mellan 30 till 120%. Okej. Och skulle man uppleva någon gång att det är superkall vinter till exempel, man vill ha lite mindre fart, då kan man gå ner på ekoläget. Okej. Då kommer den att gå mellan 30 till 70%. Men det optimala är alltid att hålla flödena så högt som möjligt för så ren luft som möjligt. Ja. Så det är väl generellt det jag rekommenderar, att man kör hälsoprofilen i alla fall. Sen har ni också, om man vill, som jag brukar göra till exempel kvällstid, det är att man kan gå in här på manuellt läge. Så vi tar sovrummet till exempel, då kan man trycka aktivera. Och sen kan man ju dra upp den till 200% om man vill, upp till 12 timmar. Sen hoppar ju den tillbaka till det här automatiska läget. Så den kommer ju alltid gå på den här behovsstyrningen i grunden. Men den kan ställa om sig om man vill köra på lite högre flöden under kvällen till exempel och vädra ur innan man går och lägger sig. Ja. Så att då brukar jag öppna fönstret och sen köra på den liksom, så får det vädra ur innan jag går och lägger mig. Smart. Så det är svalt och fräsch luft när man... Gud Så. vad nice. Ja, men det är Alltså, dröm. riktigt trevligt. Så att jag hoppas att ni kommer att bli lika nöjda som jag är. Det tror jag. Så att nu är det sista touchen bara. Vi är klara på vinden så vi kan ta en snabb sekvens Vi tar där. en liten titt där uppe. Ja, men det gör vi. Så vi satt de här skyltarna nu precis på luckan. Så det är ju kvalitetsdokumentation och så står det vad som är gjort där uppe egentligen. Ja, just det. Sen har vi byggt landgång, satt ventilationen, monterat brandskyddsmatta runt murstocken, anpassat vindsventilationen lite grann mot det nya och isolerat hela vinden. Då. Det är typ det. Ruggigt bra. Det ska bli kul att se. Ja. Det kommer vara lite annorlunda än igår. Ja, du ser. Ah, Ja, jag ser inte. Mickis, kolla. Ser du? Ja, helt sjukt. Jag vill också se. Men wow! Eller hur, Mickis? Nu är vårt duntäcke här. Nej men det här är ju otroligt. Och så brandskyddet där. Ja, Skitbra. ruggigt bra, Alltså det Mickis. ser jättebra ut. Gud vad skönt det här känns. Fasiken vad skönt det Det känns. känns otroligt faktiskt. Ja, det här gjorde du bra. Ja, tack. Det gjorde de bra.
Ja. Nej men det här är faktiskt otroligt. Ja. Nu känns det bra. Nu Så, känns det bra. så här uppe har du modulen. Exakt. Den som vi styr allting med. Exakt. Så den ska du inte pilla på. Nej, det kan inte göra. Nej men nu känns det ändå bra. Jag har haft lite ångest för den här vinden faktiskt. Om jag ska vara ärlig. Är det så? Jo men jag vet ju det. Det har varit alltså, kallt och jävligt och lite liksom vitmyggel. Och, alltså, så här, det är inget kul att Nej. ha liksom. Nu känner man ju så här, nu är det gjort på riktigt. Ja. Så att det här blir toppen. Nej alltså har man ett äldre hus. Då tycker jag ju man ska göra så som vi gjorde. Alltså köra en besiktning på huset och se, alltså på vinden. Och se om man behöver göra det här liksom. Ja, verkligen. Alltså det är klart man gör det. Om man har ett äldre hus. Ja. Man vet ju inte själv. Visst att man kan gå upp och bara, det ser bra ut. Men Ja. alltså som vi sa, vi såg ju inte det här vitmyglet liksom. Nej. Vilken jäkla ångest att leva i muggelhus. Ja men det är det jag menar. Du Ja. med din astma, Ja. Palle också. Alltså jag tänker ju på alla er. Jag är ju klar i mig. Ja. Men ni som är lite mer kinkiga. Ja. Det är Men ju vadå, bra, liksom. lever du i mögel så kan du utveckla. Ja såklart. Ja. Det var ju sånt vi pratade om tidigare också. Om så här asbest och du vet allt det där. Ja. Att det visar ju sig efter några år. Ja. Och nu vill vi veta liksom att det är ett bra klimat. Det kommer vi kunna se. Och sen bara all den här liksom isoleringen som nu är bra gjord. Ja. Vilket gör att huset mår bra. Alltså det är ju typ det viktigaste. Ja. Innan du går på de här utseende grejerna. Yes. Tänker jag. Vi lägger en liten länk här i beskrivningen. Det kan vi göra. Då kan ni faktiskt boka en gratis besiktning. Ja. Så bara Det är ju kolla. alltid något. Alltså man kan ju börja där. Ja men faktiskt, Det var bara ju för lite att så se vi status. började. Ja det var Ja. så vi började. Och se statusen. Det är ju, man är ju inte tvingad att göra någonting om det är så. Men det kan ju vara ganska kul att veta. Ja. Eller bra att veta. Ja. Vad man behöver göra. Och sen ta Verkligen. ställning till det. Vi ser det som en investering i oss själva och i Exakt. huset. Ja, verkligen. Kul. Då går vi ner då. Det gör Kan jag vi. släcka lampan här? Ja, jag kan släcka den också. Men släck du. Godnatt. Woo! Är du med? Ja. Sådär. Klart. Jag tänker att vi kastar den här pinnen nu. Ja. Det går upp dit. Vi går aldrig upp dit mer. Eller hur? Ja, Då tackar vi Isolerad för den här gången. ja det gör vi. Ja, men tack själva. Riktigt kul att vara här och Ja. tack för ett trevligt bemötande. Ja men verkligen detsamma. Sen tycker jag absolut en grej som jag kan rekommendera alla, det är att titta vinden i alla fall en gång per år. Ja. Även om det finns roligare ställen att vara på i huset. Så är det, Kommer du hit? ja, det kan jag absolut göra. Jag är i Stockholm och snurrar ibland så det är bara att hojta till. Perfekt. Får du en kaffe? Då har vi bokat det. Klockers. Ses vi om ett år. Tackar vi. Ja, Kör tack. försiktigt hem. Det Ja. ska vi göra. Bra. Hej då. God eftermiddag på dig Mickis. Hej. Har du hunnit bli i bron än? Ja. Jag sitter och kollar alla luftflödena. Det är jättespännande. Ja det är ju. Alltså det är otroligt. Ja. Gud, jag kan verkligen se. Vi har bra luft här inne nu. Det var kul. Ja. Skönt. Du har Och ju dock vi vet det. fönstret öppet också men. Ja, men vi vet det for a fact. Alltså det är ju det. Exakt, ja. Vi kan se här. Ja. Ja, så jag sitter och kollar barnens rum här nu. Liksom att det allting ser bra ut. Och det Ja. gör det faktiskt. Ruggigt bra. Ja. Hörru, då tackar vi för oss. Ja. Och jag tänker också att vi kommer följa upp. Nu har vi gjort den här med Isolerad. Och så kommer vi göra fönstren. Ja. Och jag vill ju jättegärna visa er sen hur det blir i vinter. Vad skillnaden blir. Ja. Då kan vi ta från förra året versus kommande Ja. vinter. Så det kommer vi ju filma Ja. liksom löpande. Vi gör ju jättemycket med huset nu. Så att det är liksom, ni får bara hänga med. Ja, det får vi. Hörni, sköt om er så Sköt om ses er. vi nästa vecka. Det gör vi. Hej då! Hej då.